Ja, tjena allihopa och välkomna till dagens YouTube-video. Och i dagens video ska vi kolla lite på vad det är som händer i krypto nu. Vad som gör att vi faller så mycket denna måndag. För många krypto faller väldigt, väldigt hårt just nu. Bitcoin är nere tvåsiffrigt, Ethereum tvåsiffrigt, Solana tvåsiffrigt. Alla krypto faller väldigt, väldigt hårt. Vi ska kolla på lite av de triggersarna. Varför det händer just idag. Är du ny på kanalen, prenumerera gärna, droppa en like. Uppskattar ert stöd väldigt mycket. Men låt oss hoppa in i dagens video och se vad det är som händer. Första anledningen till varför vi faller, det är ju att inflationsdatan som vi fick in i fredags från USA var mycket värre än vad vi tidigare trott. Och den inflationen i USA just nu är på hela 8,6%. Så det betyder att om du har dina pengar i banken i USA, så just nu så förlorar de 8,6% av sin köpkraft varje år. Vilket är extremt högt. Vi har inte sett såna här höga inflationssiffror på över 50 år. Så det är väldigt, väldigt mycket. Så det är första anledningen och den största anledningen till varför vi ens har det negativa sentimentala. Och det är att det är väldigt hög inflation. Och då påverkas allting negativt. Kollar vi aktier, index och allting nere väldigt hårt idag. Krypto påverkas extra hårt på grund av att krypto anses som att vara en risk asset. Och risk asset, det betyder bara att de har en generell högre risk att hålla än andra tillgångar. Som till exempel vanliga aktier, guld, vad det nu kan vara. Krypto är en risk asset. Och det betyder också att när vi går neråt, när det är lite panik, då straffas de hårdare. Men när marknaden går uppåt så går risk assets ofta upp mer än den generella marknaden. Så risk assets är alltid större risk att hålla. Men tror man på det väldigt mycket, så finns det också en större uppsida i de bra risk assets. Men det som händer i krypto just nu, mycket inflation som påverkar negativt. Och det går då över till krypto som risk asset och det ses av väldigt, väldigt hårt. Men under måndagen så har vi också fått in lite fler negativa nyheter. Jag tänkte gå in på en av dem här först. Den första är att USDD depeggar lite. De som följer krypto vet att till exempel Terra, som var en av de största kryptovalutorna, kraschade fullständigt för ungefär en månad sedan. Och det började med att deras stablecoin US Terra depeggade mot dollarn. Alltså att de kunde inte längre backa upp sin kryptovaluta då den blev potentiellt attackerad för en shorting-attack. Och blev då depeggad, vilket gjorde att hela blockchainen kollapsade i princip. Folk sålde ihjäl den och den lyckas inte återhämta sig. Men det är en hel historia bakom Terra. Men USDD, som då är stablecoinen för Tron, som är en av de större kryptovalutorna, depeggade idag. Och vi kan se här, om vi scrollar ner lite på grafen, att de här ska alltid ligga runt $1 exakt. Ni kan se här, vi går alltid runt $1. Kollar vi den senaste tiden så har den alltid hållit på så här. Vi har sett att den dippar lite en gång här med ungefär 1%. Men idag så dippar den totalt ungefär 2%. Det är inte mycket, men på grund av det som precis hände med Terras, alltså Luna stablecoin, så blev det väldigt, väldigt mycket skräck att ännu en av de här stora kryptovalutornas egna stablecoins skulle krascha och då dra med sig hela den blockkedjan, vilket då spred generell skräck till hela kryptomarknaden. Men Tron, som de då heter, var väldigt snabba med att försöka få koll på det här, så de har deployat $100 miljoner till det här. Och förhoppningsvis så kan de få det här stabiliserat. Vi kan säga här att den har redan återhämt sig 1%. Och förhoppningsvis så kan den då återhämt sig och bli peggad igen så snart som möjligt. Vi vet fortfarande inte vad som händer. Där säger vi, där stod den precis över till 99 exakt. Förhoppningsvis är den uppe på $1 här nu väldigt, väldigt snart. Och att den inte får samma öde som Luna. Så ingen stor depeggning, men det spred ändå väldigt, väldigt mycket skräck till den generella marknaden. Så det är de två sakerna som har verkligen påverkat oss negativt idag på måndag. Det är inflationsdata från USA som då sänker all aktier, men speciellt nu krypto eftersom det är en risk asset. Men också att de här, att Tron depeggar, vilket då spred lite mer skräck också. Jag skulle gå igenom lite intressanta grafer nu också lite.
som jag tycker är väldigt intressanta att highlighta nu när allting går ner. För just nu är det väldigt viktigt att vara långsiktig. Jag kommer inte rekommendera någon, jag är ingen finansiell rådgivare, att köpa eller sälja sina kryptos upp till var och en. Men jag tänker bara visa lite intressanta fakta hur det har sett ut tidigare. Och jag tycker att den här är väldigt, väldigt intressant att bara kolla på av Bobby Ong på Twitter. Som stats on previous market cycles. Den senaste cyklen när Bitcoin toppade så gick vi från $1,100 till $200, vilket var en nedsida på 82%. 2017 toppade krypto och sedan föll vi då i ett år ungefär. Och då hade vi toppen på 19,000. Vi bottnade på $3,200, vilket var en 83% fall från all time high. Ethereum under samma tid hade all time high på $1,448. Och föll hela vägen ner 94% minus till $85. Jag var med, själv med här och följde detta här och det var väldigt, väldigt smärtsamt överallt. Och current cycle, det här är just nu. Bitcoin toppade på $67,000 och är just nu på $27,000. Vi har faktiskt fallit ännu mer. Just nu så befinner sig faktiskt Bitcoin på hela $23,000. Så vi är ner ungefär 65% från all time high ungefär. Men i alla fall så, men om vi jämför med tidigare så har ju Bitcoin fallit hela 80%. Och skulle vi falla 80% i det här fallet nu i Bitcoin, det betyder att vi skulle få en Bitcoin på hela $11,000 per Bitcoin. Så skulle Bitcoin gå ner nu ungefär 80% från sin all time high, så hade det resulterat att vi hade haft en Bitcoin som är värd $11,000. Om vi kommer gå så ner, svårt att säga. Jag personligen tror att bear caset ligger på $18,000. Men man vet aldrig vad som händer i krypto. Det är en extremt, extremt volatil. Och går USA in i en recession som vi inte har sett på väldigt, väldigt många år, så vet vi inte vad som kommer hända med allt det här. Men mitt bear case är personligen $18,000 för tillfället. Men vi får se helt enkelt om USA hamnar i en recession. Men det är i alla fall det där. Och ETH har just nu gått ner 70%. Från $4,800 ner till $1,400. Så där kan vi också se mer nedsida. För om Bitcoin fortsätter falla så kommer de här altcoinsen också att fortsätta falla. Så det är någonting som man ska vara medveten om. Faller Bitcoin så kommer resten av kryptos också att falla. Och någonting som man pratar väldigt, väldigt mycket om är i alla fall old school Bitcoiners. Gillar verkligen att kolla på någonting som heter en rainbow chart. Och den ser ut så här. Och detta är ju då en chart som, jag vet inte exakt vem det var som visade den för den första gången, men den är väldigt, väldigt intressant. Och den har då, den visar väldigt intressant här nu hur Bitcoin har gått i cyklar. Väldigt, väldigt intressant. Och här har vi då ända från 2012 när den var på $3,6 bara per Bitcoin. Och så kan ni se här då att den blåa, ni kan se här uppe, rött längst här uppe är maximum bubble territory. Den innan det är sell, seriously sell. Orangea betyder FOMO. Gul betyder is this a bubble. Gul hodl. Ljusgrön still cheap. Grön accumulate. Turkos buy. Basically a fire sale. Och vi kan säga här att den har fungerat extremt, extremt bra tidigare för att kolla tops och botten i Bitcoin generellt. Här hade vi 2012. Den gick upp här i extreme sell. Vi dippade här i flera, flera år. Sen studsade vi i den här basically a fire sale. Sen kom halving. Efter den halvingen så flög vi ändå uppåt. Och här kan vi då se att vi går från a fire sale till buy, till accumulate, till still cheap, till hodl, till is this a bubble, FOMO intensifies, sell seriously sale, och sen maximum bubble territory. Och sen fortsatte vi så här just nu. Och vi ser här nu att vi kom ändå upp hit var vi var på FOMO intensifies. Men det var där vi vände för denna gången. Men nu så är vi ju nere i den här regionen som då kallas för buy region. Och här nere är basically fire sale. Och den här tyder då på att det skulle vara någonstans runt $18,000-$19,000. Vi kan säga här att ungefär $19,900-$20,000 hade då varit botten om man kollar på Rainbow Chart. Och det är faktiskt väldigt, väldigt många respekterade inom kryptobranschen som gillar Rainbow Chart och följer det. Och den har fungerat väldigt, väldigt bra tidigare.
på att kolla botten och toppar. Så det är också en intressant sak att kolla på. Man kollar absolut inte bara på den här specifikt, men det finns, det är en fortfarande intressant lite riktlinje för att lite förstå var det kan finnas lite mer intressanta köpregioner och säljregioner. Så den här är också väldigt intressant. Och kollar vi på samma chart för Ethereum, så har den också fungerat ganska bra. Den bröt ut lite här ovanför när Bitcoin, eller när Ethereum verkligen fick sin stora, stora bullrun. Men annars så har den gått ungefär liknande. Och här har man ju då hittat på lite mer, lite roliga, go back to BTC, have we earned it, is this flipping, alt season, still cheap. Men det betyder basically samma sak. Och den kommer också nu här ner på väg mot botten på sin fire sale. Och det skulle då vara runt $1,000. Men vi kan säga tidigare att den har en tendens att ändå falla en del under. Så Ethereum, mycket möjligt att vi fortfarande ser Ethereum kanske runt $700-800. Återstår lite att se. Men de här är faktiskt väldigt, väldigt intressanta att behålla ett litet öga på för att förstå buy och sell regions. Som sagt, de har varit ganska accurate långsiktigt tidigare för just Bitcoin och även Ethereum. Och det sista jag skulle faktiskt ta upp, det är att vi ska kolla på lite på någonting som heter dollar cost averaging. Och dollar cost averaging, det är helt enkelt att man köper kontinuerligt hela tiden. Det kan vara en gång i veckan, en gång i månaden, lite varje dag. Och man köper då för en fast summa hela tiden i respektive krypto. Och det som är intressant då är att alla som har då köpt de här toppkryptorna, och nu pratar jag faktiskt främst om Bitcoin, Ethereum, Cardano och XRP. Det är de fyra som har funnits med längst som vi verkligen kan ha lite data på. Och då kan vi säga här att från 2016 så har de här kryptorna gått så här mycket. Vi hade inte Cardano eller Binance. Vi väljer Binance också. Men i alla fall Ethereum och BTC, BTC uppe 900% sedan 2016. Ethereum 3500%. XRP 860%. Så det är ju väldigt intressant där. Om man bara köpt sedan 2017 så ser vi att XRP är uppe 207%. Ethereum uppe 685% och Bitcoin 291%. Kollar vi XRP sen då från 2018 så ser vi att faktiskt att man har gått minus om man har köpt XRP. Och det är för att XRP och Ripple har haft en stor lawsuit mot sig i flera år. Så folk har varit väldigt, väldigt rädda för att köpa Ripple. Så där börjar då det här långsiktiga i Ripple falla. Men som sagt, det börjar bli mer snack att den kommer lösa sig. Men det är också någonting vi kan ta i en annan video. Men kollar vi på de andra här så ser vi väldigt, väldigt övergripligen att köper man lite i krypto långsiktigt så har man alltid gått med vinst. Och det är då man använder sig av den här metoden dollar cost averaging att köpa hela tiden. Till och med alla som köpte under 2020 kontinuerligt hela tiden har faktiskt varit i vinst på de här topp kryptovalutorna som Bitcoin, Ethereum, Binance och XRP. Eller Cardano och XRP, där ligger man ungefär 20% minus på grund av den här lawsuiten då. Men de topcoinsen så har det fortfarande gått väldigt bra att fylla på kontinuerligt. Men från 2021 så ligger i princip alla i minus, nästan till. Men det är också väldigt intressant att bara kolla på att är man bullish en kryptovaluta och man själv tror på den, så fyll på långsiktigt. Bitcoin, Ethereum, alla kryptos kan falla i ett år, två år. Jättesvårt att säga. Men är man bullish krypto, som jag personligen är, så kommer det fortsätta upp långsiktigt. Jag tror fortfarande att efter den här bear marketen så kommer Bitcoin ta sig upp till $100,000. Jag tror att vi kommer se Ethereum på $10,000. Jag tror vi kommer se Solana gå upp mot en $500. Cardano och XRP också löser med lasutdel, så tror jag den kommer att skyrocketa upp över $1 och uppåt. Så väldigt, väldigt intressanta tider. Just nu i krypto så är det extremt, extremt bra möjligheter. Det var länge sedan, ska jag säga, som jag såg också här billiga priser i krypto. Och det kommer också bli billigare. Jag har sagt det här nu i några månader att vi har mer blod framför oss. Vi kommer att se lägre priser, men att fylla på lite kontinuerligt hela tiden är någonting som jag anser personligen är väldigt effektivt. Och som vi också kan se bara enligt statistik så har det faktiskt varit en väldigt smart investering långsiktigt. Men som sagt, krypto är en risk asset, så det är väldigt stor risk att hålla det också. Men med stor risk så kommer också
stora uppgångar. Så man får själv välja hur mycket man vill ha i krypto, men jag personligen tycker att varje portfölj borde ha lite krypto i sig. Men också nu de här jobbiga tiderna så är det bättre att fokusera på de här topcoinsen som Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Cardano, XRP och Solana. Det är väl de som jag hade haft mest fokus på, för det finns nu många av de här mindre coinsen som kan wipas ut och straffas väldigt hårt just nu. Så just de coinsen så hade jag nog haft lite extra fokus på. Men ja, det här var dagens update om lite krypto. Som sagt, om du uppskattar videon, kommentera vad du vill se nedan. Om vi ska gå in lite djupare i krypto eller om det är något annat som du vill se på kanalen. Prenumerera gärna, droppa en like. Uppskattar allt stöd väldigt, väldigt mycket. Men annars så, det här var den här videon. Det här var Robin Omega. Och jag säger ciao!